Såg bra ut. Slängde det inte en gång, men... Har Hussein stått i mål? Hussein fick låna den handskarna så det står lite sånt, men han vill inte riskera fingrarna. Så kan det vara. Du, en strålande insats sist från din sida mot Elfsborg. Ja, och ändå bara en poäng. Det är lite tråkigt, men det är sagt att vi kommer tillbaka. Jag sa det att lagmoralen igen är grym. Alltså. Vi har gjort så många mål på över 10 år, det tyder på någonting. Det är inte bara en tillfällighet, utan det är någon slags mönster som vi har haft under hela säsongen. Så att det är jättebra. Så att vi är ju självklart besvikna med 2-2, men ändå starkt att vi får en pinne. Nej, men första är ju lite skakig. Vi spelade med fyrbackslinje för första gången på ganska länge. Vi kanske är lite, framförallt när vi har bollen, så vi har bollen men inte på så farliga ytor. Och vi ger bort den för enkelt för dem så att de kan ställa om. Det är så de får sitt första mål. Så att, första knackig, andra betydligt bättre. Då hotar vi lite mer bakom och sen så får vi göra två mål. Training, yeah, it's all right. Just getting prepared for tomorrow. It's gonna be a big game, big atmosphere. So yeah, we had a short and sharp session, and hopefully we can go and put in a good performance tomorrow. Yeah, obviously there was many ups and downs in the game. It was good. We showed good spirit to get the draw. In the night, I think it was the 91st minute. So, but there's still many things we can improve. But there's many positives we can take from the game. And hopefully we can bring it into this week. 3, 2, 1, övning. Vad är det för något som kör här inne egentligen? De är ju... De är i en situation där de behöver träna lite extra. De ska inte spela någon match där nu. Då får vi belasta dem lite extra. Och då har du tagit fram något? Ett litet koncept för dem här. Sen är det klart att vi vill ju hellre att de ska springa än att cykla, men det var de lite småkänningar som gjorde att i det här tillfället så valde vi att cykla istället för att springa. Då står vi här och övervakar lite grann samtidigt som jag. Det är ju det är inte en slump att vi står här liksom. Jag har koll på dem hela tiden. Sista! Hur mår man efter det där? Jobbigt. Ja. Jobbigt. Det är tråkigt cykla. Ja. Hur känns det att vara avstängd? Tråkigt som fan. Mm. Det var dum varning såklart, men sjukt tråkigt. Jag hade gärna velat vara med. Vad är du få för egentligen? För snack förmodligen. Skulle jag tro, men jag var så trött på att det blev situationer hela tiden. 3 straffar och... Så hade det varit några situationer innan som inte fick frispark och blev de för läge och få en straff. Så, det var ju såklart straff när man ser det i efterhand, så det är inte det. Men lite frustration in i bilden, för jag tyckte att vi var bättre än dem i andra halvlek. Det blev lite frustration. Mm. Så. Det var ju viktigt läge såklart att hålla 1-1. Så att det var jätteskönt att få göra den. Så blir det är väl 3 straffar på hans, va? Det tror jag aldrig varit med om. Så att när den andra kommer så... Ja, jag försöker... Jag trodde inte han skulle lägga den i mitten. Så att jag var väl aldrig nära att rädda den. Men det hade ju varit pricken över i ett år. Så man hade fått ta den också. Men, ja, det är ju rätt ovanligt också att man ändå kan känna att alla 3 var säkert rätt. Liksom. Ja, jag trodde ju inte att den sista var det. Men sen har jag sett den i efterhand och den tar ju på hand. Ja. Så att det är väl som det. Det är som det är liksom. Ja. Det är som det. Det går inte att göra så mycket åt det. Hur var det att spela från start sist? Jättekul såklart. Lite nervöst innan såklart. Men det släppte när man matchen drog igång. Så nej, grymt stort att få starta faktiskt. Vad säger familj och vänner så här efteråt? Nej, men de är såklart jätteglada de är och stolta. Så jag har fått jättebra feedback och de verkar vara nöjda de flesta. Ja. Man är, jag måste säga det, man är extra nyfiken på att höra vad din far skulle säga. Nej, men han tyckte det var bra. Ja. Jag har väl inte gått in jättedjupt i just matchen så, men han tyckte det så bra. Mm. Vi spelar väldigt dumt. Vi spelar fotboll på vår egen planhalva. Tog lite för mycket risker. Tar vi risker för att vara där nere, då måste, när vi väl har tagit en risk, då måste bollen in motståndars planhalva och spela där.
Det är inte så många mål av att spela på egen plan och halva. Liksom. Mm. Men samtidigt för att komma i bra lägen så måste du ta lite risker nerifrån. Men då när du väl tagit den risken så måste bollen framåt. It's always nice to go to the big stadiums. Obviously they're challenging for the league title. So they're gonna have many fans there, a lot of support. They're gonna be really going for it. So I think it's gonna be a good test and a good challenge for us. And hopefully we can go there, like I said, put in a good performance, show what we're about. We've been there once before this season against Hammarby. Played well in the first half and then let it slip in the second half, so hopefully we can do better and yeah, hopefully we can cause a shock. Yeah. Ja, Djurgården har varit allsvenskans bästa lag i år, så det kommer krävas en del, men samtidigt så vi har mycket fotboll i oss, så får vi en dag där det klickar så blir det bra. Sen är det klart, det är en tuff match på förhand liksom, så det, men jag tror att får vi saker till att klicka så kan vi göra det jobbigt för dem. Vad minns du från hemmapremiären mot dem här? Att de var bra. Det var jag minns. De här och IF Göteborg borta tycker jag de var de två bästa lagen att spela mot, tycker jag. Så att, de två lagen tycker jag var det bäst. Så att, ja. Mm. Har du pratat något med Astrid inför det här? Ja, jag pratar med dem ganska ofta. Sådär. Men vi har inte pratat så mycket om matchen. Så. Vi pratar inte så mycket fotboll om jag ska vara ärlig. Så att, nej, mer... Mer andra grejer, familjer och sånt. Finns mer än fotboll? Ja, lite så. Så att fotboll är inte... Vi pratar inte så mycket fotboll överlag faktiskt. Så att. Yeah, it's always nice when you get near the end of the season. Of course we're right in the middle of the table, so it's not... There's not really much for us to play for, but still we create our own pressure. We always want to improve every game, always want to work hard, so we're going to really go there and put in a big fight for the game tomorrow. I think just as footballers, you always want to play in the big games, you want to play in the big stadiums with a lot of fans. Every game you want to improve and get better. Obviously they've created an environment here where you want to keep improving, and every game is a game you want to win, regardless who you're playing. So I think, yeah, they've created that culture here, and yeah, that's what we're going to do tomorrow. We're going to go there and fight to the last minute, and hopefully we can get a good result. Ja, men en jätterolig match. Fullsatt till 2, det kommer vara extremt bra tryck. Så det är bara att gå ut och njuta av den stämningen och njuta av att man får lite extra skjuts i inramningen. Och sen så får vi inte åka upp dit och bli åskådare, utan vi måste åka upp dit och försöka spela våra spel och försöka störa dem så mycket som vi kan. Och gör vi det tillräckligt bra så kommer de få det jättejobbigt. Pressen kommer inte att ligga på dem, men vår press inifrån oss själva är att vi vill göra en bra prestation, och gör vi det så vet vi att vi kan slå alla lag i Allsvenskan. Så att, jag har förhoppningar om att vi kan åka dit och spela riktigt fin fotboll och kröna den med att ta minst en, men gärna tre poäng.